Så, då var det dags för nästa förvaring. En power trip ska vi sy. En väska som är tänkt att ha till laddesladdar och dylikt. Ni ska börja med att skära till era tyger. Och lägga ihop och kvilta dem. När ni sen ska skära ut dem, så istället för att skära direkt, rita så ni ser så ni får ut det på rätt sätt. Använd sen de här små lapparna som man kan klippa ut från mönstret. Är de med på sista sidan. Att man klipper ut och sätter på dem, så vet man vad man håller på med. Och var de olika grejerna ska vara. När ni renskär så är det en tabell på sidan 2 som ni skär efter. Den är tydlig, där står vilka bitar som ni ska skära till vad och så vidare. Och sen så när ni har skurit ut alla bitarna och ska ni sy en söm runt om så att det håller ner tyget när ni ska fortsätta att sy senare. Då ska vi börja med att göra ett handtag. Då har ni en bit som ser ut så här. Ni börjar med att vika den på mitten. Så. Sen viker ni var sida in mot mitten. Och pressa emellan. Och vika ihop och pressa igen. Och då har ni tyget som är färdigt. Vik sedan ut. Och lägg in den lilla soft and stable biten. Som ska ligga här. Ligger längst med den mittvikningen ni gjorde. Och lika långt från båda sidorna. Så sömsmånerna är kvar längst ut. Ni viker ner tyget igen. Och viker över. Sätter ett par klämmor. Så du håller ihop. Fixar till så sömmarna kommer snyggt och så här. Sånt man får rätta till efterhand. Så, sen syr ni en stickning runt om på den. Och lägger den till sidan en liten stund. Då ska vi ta fram den här som heter Center Side Strips. På baksidan där, eller på fodret, ska ni markera. Och då ska ni göra en markering enligt sidan 3. Och ni börjar från vänster sida och jobbar er in. Så en markering och en markering. På de markeringarna ska det nu sättas på resårband. Och sy fast dem ute i sidorna. Den överste och nederste syr ni även mitt på. Så att de sitter fast. Så kan man trä i sina sladdar där om man vill ha dem. Eller har man en stor laddare så har man den och sladdarna i ordning. Så. Då vänder vi på den. Så ska ni markera på framsidan var handtaget ska sitta. Och sy fast den längst ut med smal sömsmål. På båda sidorna. Handtaget är längre än vad själva bottenplattan är. Det ska vara så. När ni har fått fast dem så ska här sys en liten kvadrat. Med ett kryss över när det är klart. Och det gör ni på båda sidorna så det sitter stabilt och håller. Så, då hade vi den. Då var det dags att göra vid the zipper side strips. Det är den som ska sitta runt själva väskan. Och då har vi blixtlås och vi har de här som vi har skurit till. Och där använder jag bastingtejpen. Och sätter på blixtlåset. En liten bit in. Och sträckan som själva den bandgrejen är. Tar av tejpen. Trycker lite extra i kanten. Då brukar det släppa. Och drar av den. Jag brukar ta en liten bit i taget. På den ska vi nu sätta fast bandet.
Och det ska sitta då räta med räta. Vi har det rutiga som räta. Den här tjockheten som går upp där på blixtlåset ska vara uppåt. Lägger den i kanten precis så att man ser yttersta millimetern på blixtlåset. För sen ska det vändas över och då vill man ju inte se råkanten på tyget. Sätter på detta så man får det jämnt och snyggt. Är man inte nöjd så lyfter man upp och gör om det. Det är det bästa med tejp. Så. Och då ser det ut så här. Då tar vi fram min, för den har jag kommit lite längre på här. Den är biten. Då syr man sen en söm. 1/4 inch in på blixtlåset. Hela vägen, från början till slut. Fäst lite i början och slutet så håller det lite bättre. Sen tar ni fram stiletton och viker över så att blixtlåset ska ligga mot tyget. Så. Dra med stiletton så att man får lite lättare när man ska sy här. Hela vägen. Ja. Här ska sen då vikas ner. Och från baksidan ska man nu sy en stickning. Och här får man faktiskt använda nålar. För det är inte så lätt att klämma här inne. Och då ska man sy en söm allra längst ut på blixtlåset. Kanten där, så, hela vägen. Och när man har gjort det så kommer det att se ut så här. Då får man en snygg stickning på framsidan. Och på baksidan så får man ner tyget. Här efteråt så klipper man bort de här små fransarna på tyget så man slipper se dem. Men det är därför att den ska vara lite innanför så man inte får fram för mycket av det. Så. Då tycker jag att vi gör så här långt till att börja med.